It's our mission to make people smile. Flygtiden idag 3 timmar och 10 minuter. Fint väder på säckan uppe i södra Sverige, så är det lite ostadigare väder. Det har varit lite regn på under natten och kan även så vara ösen eftermiddagen. Men innan vi lämnar Rhodos bakom oss så kommer Nina och resten av kabinbesättningen att genomföra en säkerhetsdemonstration utav de rutiner och den utrustning som vi har ombord på vår Boeing 77. Jag skulle uppskatta om ni samtliga tog del av den. Men sen har nått våra marscher så återkommer lite mer information. Vi går vidare på den här flygningen tillsammans med Dennis, Anna-Marie och Iris. Har vi nöjda att vara ansvar för säkerhet och service på denna flygningen. Vi har en finsk besättning ombord idag, så vi kommer att betjäna er på svenska eller på engelska. Våra piloter heter kapten Johan Dahlbos och styrman Patrik Lave. Flygtiden är beräknat till 3 timmar och 10 minuter. Sturup Airport. My name is Tina, our first cabin manager on this flight, together with Dennis, Anna-Marie and Iris. Have the pleasure of being with us. Din säkerhet är av största vikt för oss, så för noga med i denna korta säkerhetsvideo. Om du inte redan har placerat ditt handbagage i hatthyllan ovanför dig, se till att placeras under stolen framför dig. Placera masken över näsa och mun, ta på masken och andas normalt. Justera din egen mask innan du hjälper barn eller medpassagerare. En flytväst finns under din stol. Om den behövs, ta den ur förpackningen. Dra den över huvudet, korsa banden i ryggen och gör en dubbelknut.
blåsa upp västen, dra den röda brickan nedåt. Om västen behöver mer luft, blås i munstycket. Västen blåser upp först när du lämnar flygplanet. Barn under 2 år får väst av kabinpersonalen. Kontrollera nu att ditt bord är uppfällt, stolsryggen är i en upprätt position, armstöden nedfällda och säkerhetsbältet ordentligt fastspänt. Håll mittgången och utgångarna fria från allt handbagage. Säkerhetsbroschyren i stolsfickan ger dig viktig information om säkerheten ombord. Innan kabinpersonalens säkerhetskontroll i kabinen, repetera för dig själv var din närmaste utgång är, var din flytväst är. Vi tackar för uppmärksamheten och önskar dig en trevlig flygning. Thank you.
har valt att boka en måltid. Kan inhandla drycker och snacks ur vårt dryckesvagnssortimentet som priserna hittar ni i Skybarn Shop. Thank you.
landat på Malmö Sturup flygplats. För alla säkerhet får vi be att ni sitter kvar med säkerhetsbältet fastspänt. Vi har skylten med säkerhetsbältssymbolen har släckts. Vi påminner er om att rökning och användande av elektroniska cigaretter är inte tillåtet. För er som har fått låna ett extra bälte och flytväst era bebisar, lämna det på stolen närmast gången. Och tycker att ni har valt att flyga med Tuifly Nordic. Vi hoppas att ni har haft en riktigt lyckad semester och önskar en god fortsättning på sommaren. Tack och på återseende. Kan man bestämma vilken jävla dag det är? Nu står ju lördag.